I alla år som Bingolotto har sänts är det just flaggskeppet TV4 som har hållit i trådarna. Men från och med nästa år blir det ändring på det. TV4 tillsammans med Folkspel har tagit beslutet att flytta programmet till en helt ny kanal med en helt ny tid. Från och med nästa år kommer programmet sändas på lördagar i 7:an och få en längre sändningstid, då Bingolotto blir 30 minuter längre. Men beskedet togs inte emot med öppna armar av tittarna. Efter nyheten rasade många trogna tittare mot beslutet att flytta programmet helt. Många riktade framförallt kritik mot TV4 och Folkspel för att de inte tog hänsyn till äldre personer som kanske inte är lika tekniskt kunniga som yngre. Och nu ställer sig flera välkända profiler bakom den hårda kritiken som tittarna riktat mot förändringen. I en intervju med Aftonbladet riktar bland annat Leif Loket Olsson en hård känga mot produktionen som inte tänkt på sina äldre. Jag vet inte hur de har kommit fram till det. Jag var ju med från början och jag hade aldrig godkänt att de hade flyttat programmet på det viset. Men det är väl något som har hänt. De har väl inte så många tittare längre. Men det här är inte ett steg uppåt, säger han till tidningen. Och Lasse Kroner som numera är programledare på SVT är heller inte nöjd. Den tidigare Bingolotto-programledaren tycker att flytten av dag och kanal är ett stort misstag. Det är det absolut viktigaste programmet för föreningslivet. Man borde hålla dem om ryggen och därför är det en stor synd och skam av TV4 att flytta Bingolotto till 7:an. Det är verkligen hål i huvudet och de har ju noll koll. Föreningslivet är för fan det som gör integrationen och det är jätteviktigt att stötta det. Vad ska de göra istället? Ska de sända Notting Hill för 90:e gången för att de har köpt in något jävla paket med filmer så de får den för 2,50, säger han och fortsätter. Det handlar inte bara om pengar. Det handlar också om folket. Det finns människor som bara har Bingolotto, som nöjesamt äldre och ensamma. Det är katastrof av TV4 att göra detta. Thank you.